Björn Westerholm, under fredagen så presenterar AIK två nyförvärv. Vi börjar med Suleiman Kripic, om jag uttalar det rätt. Berätta mer om honom. Spelare som är född 1991 från Bosnien-Herzegovina. Har spelat där i den nationella ligan. Leder skytteligan där. Har gjort 11 mål på 18 matcher det här året. Är ju i full matchform utifrån att han spelade tävlingsmatch förra helgen. Är en spelare som har de egenskaper som vi har tittat efter. Vi har pratat en hel del om djupledsspel. Fart och kraft i djupled. Den här spelaren har också ett bra felvänt spel. Han är väldigt kraftfull helt enkelt. Men också ganska elegant med fötterna. Så att, han har många av de egenskaperna som vi har tittat på att addera till det truppbygget som vi har i övrigt. Hur länge har ni följt honom? Jag ska säga att vi har följt honom ett bra tag. Det är i grund och botten via Nebosha som det här spåret kommer. Och det har funnits tankar på den längre tid. Hur stor skillnad tror du det är från den bosniska ligan och gå in i allsvensk spel? Det är till viss del kulturella skillnader utifrån sätt att spela såklart. Nivån tror jag är mer varierande där än här. Vi har nog en jämnare nivå på våran liga än vad de har. Men jag är övertygad om att ett mästarlag i den serien skulle spela jämt med ett mästarlag i våran serie. Så att, det är förhoppningsvis någon nivå upp. Men också på allting runt omkring, vilket gör att han kan få ut sin fulla potential. Och ekonomin i det hela, hur ser den ut angående just det här nyförvärvet? Ja, vi har ju sagt att vi inte ska på något sätt tro att det finns ett lyckopiller som ska lösa våran totala situation, utan vi försöker sprida riskerna men att vara så kloka och så att säga, värdera så vettigt som möjligt vad det gäller de ekonomiska resurser som vi har skaffat då via framförallt spelarförsäljningar. Så att vi har inte riskerat klubbens existens med den här affären, det kan vi säga. Är han lika tuff som han ser ut att vara på planen? Ja, han har ett sätt som nog kommer att kännas både här och där.